Ja, välkomna till istället för bokmåndag som vi nu kör en liten specialare idag som heter 1971 special. Det är väl så att vi lite till mans har känt att det är ju 50 år sedan 1971 och är det ingen som ska uppmärksamma detta? Jo då, det ska vi göra här då, vi som brukar prata böcker. Dels då jag, Lars och mina kollegor Katarina, Malin, Svante och Ola. Det blir mest jag som kommer att prata, men ni kommer att få en hel del boktips också. Och de boktipsen är inte, förutom något enstaka, från 1971, det är aktuella böcker som jag då kommer att hitta väldigt naturliga anknytningspunkter till i texten här och föra över. Och så. Men det, ramen om krim kommer att handla lite om 1971, för 50 år sedan. 1971 var ju i vårat namn på året. I den muslimska kalendern är det 1390-1391. I den buddhistiska kalendern är det år 2515. Och i den nordkoreanska kalendern är det år 60. Okay. Ja. Och vad hände det här året? Ja, det hände rätt intressanta saker vad gäller tekniken. I tysthet till exempel så såldes den första mikroprocessorn på hösten 1971. 4 bitars mikroprocessor som förlaget, eller företaget Intel sålde till en japansk tillverkare av räknedosor. Det skulle vara inte den sista mikroprocessorn som kom att försäljas, utan det skulle ju förändra hela vår tillvaro. Och sen på sommaren så fanns det en amerikan som jobbade på ett universitet i USA som heter Michael S. Hart. Han tog den amerikanska självständighetsförklaringen, som är några sidor, och la ut på en datafil och så la han in den i den stora databasen de hade där, datamaskinen de hade där på universitetet. Och så sa han, det här är en bok som ligger på en datafil. Den är inte på papper, de andra. Jag menar att du har en bok på datamaskinen, sa de andra och skrattade lite. Ja, det är en electronic book, en e-bok, sa han. Så den första e-boken kom till år 1971. Men under ganska tysthet om inte så många som uppmärksammar det. Vad det gäller den tekniska utvecklingen så var alla upptagna av att man tog till månen 1971. Det gjorde man nämligen fortfarande. 2 gånger till och med. Apollo 14 på våren och sen Apollo 15. Apollo 14, de astronauterna, de höll på förstås att plocka stenar och mäta en massa saker. Och dessutom så var de lite busiga. De hade tagit med sig ett par golfklubbor och ett par golfbollar. Och så spelade de golf på månen. Det gick inte så bra, de förlorade golfbollarna ganska smart hur de kunde göra det, men så gjorde det. Och Apollo 15, den andra månfärden, de är ju amerikaner, de tog med sig en bil upp till månen. Då slapp de gå så mycket, utan då får de omkring i den där bilen istället. Den stod kvar där fortfarande, liksom golfbollarna kan man säga. Samma bil, en prototyp av samma månbil kunde man se i en av årets mest populära filmer. James Bond-rullen Diamantfeber, där flyr Sean Connery som James Bond ifrån skurkarna i en målbil då. Så att det var lite aktuellt där. Man får alltså till månen 2 gånger 1971, man får till månen 2 gånger 1972 och sen var det slut. Det här som man på den tiden tyckte var det mest fantastiska vi har nått fram till i mänskligheten. Ja, det var för dyrt, det var ingen, vad skulle man göra där? Och sen har ingen varit där faktiskt under alla de här åren. Däremot är det ganska intressant att en av dem som föds 1971 är sydafrikanen Elon Musk. Han fyller 50 nu i juli, så nu får vi köpa presenter, ni som känner honom. I alla fall, han har väl tydligen planer på att folk ska åka till månen igen. Det var lite om tekniken. Miljön pratade man mycket om 1971. Det var lite mer jordnära då än det är nu kan man säga. Det var mycket om att få sin egen täppa. Det var den 15-åriga, blott 15-åriga sångerskan Lena Andersson hade årets största svenska sångsuccé med låten Är det konstigt att man längtar bort någon gång? Är det konstigt att man längtar bort någon gång om man gärna vill lyssna till lärkan strill och till trastens glada sång? Om man älskar hav och vindar och är trött på neon och betong och så vidare. Den var mycket poppis. Det var den gröna vågen som rådde. Man skulle liksom ha sin egen lilla täppa ute i naturen. Det finns ju täppor av olika storlek. En riktigt stor täppa, en riktigt stor trädgård, det är ju Sissinghurst i England. Och där har ju kommit ut en ny fin bok om, eller hur, ja, Katarina? Det har det gjort. Mm. Och alltså den är så fantastisk, den är så vacker. Och det är en man som heter Tim Richardson som har gjort boken. Det är ingen okänd trädgård precis, det är Vita Sackwell West och hennes man Harolds trädgård. Men den här Tim Richardson, hans pappa, de tillsammans gjorde alltid en utflykt varje år. Tog en bilen och åkte en timme
vandrade runt på Sissinghurst. Så han har ju känt den här trädgården sedan han själv var tonåring. Och sen har han skrivit en bok om den. Och det, alltså, ja, det är svårt med bilder, men alltså, det finns kapitel. Infarten, Övre Borggården, Rosengården och Rosengården. Där finns en hel sida med de gammeldags rosor som finns i den här trädgården. Och jag har några sådana hemma. Så bara det att få läsa om alla de rosor som finns, som man också kan plantera i Sverige. Och deras filosofi, för han sa också Tim Richardson att den här Rita Sackville West, hennes trädgård, Sissinghurst, stämmer inte alls med det hon sa som trädgårdsmästare när hon började. För hon var lite slarvig, hon slängde ut saker lite här och där och lät det växa som det ville. Men den här är ju så andlöst vacker, all den här trädgården. Bara att få se bilderna, det går ju inte liksom att visa riktigt så här, men ja, bara att få sitta med den här boken och titta på bilderna och läsa lite här och där. Helt fantastisk bok. Ja, det var en bra representant för den gröna vågen skulle man kunna säga. Ja, precis. Ja. Och det var ju ganska romantiskt och så, men det var en dramatisk händelse med miljö under året som var väldigt uppmärksammad. Det var ju när man i Stockholm, finansborgarrådet Hjalmar Mehr och hans demokratiskt valda församling beslöt att man skulle bygga en ny jättefin tunnelbanehållplats i Kungsträdgården. Den skulle bli maffia alltså. Det var bara några almar som stod där och skräpade som man skulle fälla först. Och när de kom dit för att fälla de arbetarna så gick det inte, för folk hade satt sig i träden och rundit hängmattor och sånt där. Nej, det får ni inte. Och det blev ett jäkla bråk uppmärksammat över hela världen i stort sett. Och faktiskt, det blev inte av. De fick ge sig i Hjalmar Mehr. Han blev ju fortsättningen hela livet kallad Hjalmar Mehr efter detta. Stackaren, en gammal klassisk politiker. Sen, som jag sa, det var lite jordnära miljö, mycket, mycket prat, och det var mycket mer om det här mellan land och stad och sånt. Men det fanns också, från när var hur 1972, som handlar om 1971, så kan man läsa om att man pratade om temperaturökningen som var på gång fram till år 2000. 0,5 grader skulle det kunna öka, så det var en liten fara där. Men det var detta med temperatur, alltså klimatförändringarna, låg inte så mycket i den tidens prat. Det har ju kommit sen och det är ju mycket mer dramatiskt och kan ju få mycket, mycket större konsekvenser. En ny roman som bland annat har sin beröringspunkt där med klimatförändringarna, så tror jag Malin kan berätta om. Ja, för den här boken, den handlar om framtiden där klimatförändringarna har gått lite längre än idag. Det är en australiensisk författare som heter Charlotte McConaghy. Och boken heter Den sista migrationen. Det är hennes första vuxenbok och hennes första bok som översatt till svenska. Den handlar om Franny. Och Franny älskar fåglar. Men som det ser ut i den här världen så håller alla vilda djur på att dö ut på grund av klimatförändringarna. Så det finns inte mycket fåglar kvar. Men hon hittar den sista flocken med silvertärnor. Och hon bestämmer sig för att hon ska följa med dem på deras sista flytt, när de flyttar från Grönland till Antarktis. Så hon går ombord på en fiskebåt och de beger sig ut på havet. Och det är på väldigt många sätt en äventyrsroman. Det är en ganska dramatisk och stormig resa på sjön som vi får vara med på. Men vi får också möta delar av Frannys uppväxt. Nu vill fåglarna vara med här. Det är bra. Det är bra artikel. om när hon växte upp och mötte kärleken och allt hon var med om. Och på ett väldigt bra sätt så vävs de här två historierna samman. Och man förstår att den här besattheten av fåglarna och drivkraften till att hon ger sig ut på den här resan, det handlar väldigt mycket om hennes eget livsöde också. Om hur det är med all den ensamhet som blir kvar när så mycket dör runt omkring. Och hur det är att inte kunna fortsätta, eller att inte kunna sluta leta efter dem som man har förlorat.
och vad man är beredd att göra för att hitta en plats där man hör hemma. Så det finns ett djup i berättelsen som jag tycker väldigt mycket om. Ja, tack. Jättefint. Då så går vi tillbaka, det var 1971 och tryggheten där. Sport måste vi ta upp lite grann också, eller hur? Ja. Man till exempel så anordnades det bordtennis-VM 1971 där borta i Japan. Det var ju kineser och japaner som dominerade och var bäst. Och Sverige hade lite förhoppningar på sina båda spelare, Hasse Alsér och Kjell Johansson. Och med på resan fanns också en ung debutant som heter Stellan Bengtsson. Han var liten och kallades för Mini-Stellan. Han skulle få vara med i den tävlingen för att lära sig lite hur det är. Men han var med, han vann allting och blev världsmästare till en stor jättesensation. En annan svensk idrottsman som man måste uppmärksamma det här året tycker jag är Gösta Pettersson, kallad Fåglum, därför att han var ifrån Fåglum. Han vann Giro d'Italia. Den enda gången en svensk har vunnit något av de här enorma cykelloppen. De stora cykelloppen i Europa. Och sen den mest omskrivna internationella sporthändelsen som var så jättestor, det var boxningsmatchen mellan Joe Frazier och Muhammad Ali som skedde på våren. Det stod, jag kommer ihåg det, varenda framsida på Expressen Aftonbladet handlade om det här i 2 veckors tid. Frazier vann över Muhammad Ali som fick vänta på att få tillbaka sin världsmästartitel något år till. Sen en väldigt stor idrottsman i Sverige var Gunnar Larsson, simmare, som i och för sig det var för året innan han vann och slog massa världsrekord. Året efter skulle han vinna OS och slå världsrekord. Men simning kom jag helt osökt in och tänka då på en annan ny bok. Nu får du ge plats till Svante som ska berätta om Simma med de drunknade. Det låter som en morbid simtävling, men det kanske är lite annat än det. Ja, det är det. Det är en släkthistoria, en familjeroman. Den kom väl ut för 6 år sedan eller något sånt där. Det är en norrman som heter Lars Myrting. Och den här historien kan man säga tar sin början i en olycka, hemsk olycka där mamma och pappa dör och 3 dagar senare hittas barnet på en sjukstuga i Frankrike. De är på semester i Frankrike, men barnet överlever och ingen förstår varför barnet hittas flera kilometer därifrån och lever medan föräldrarna är döda. Den här pojken som där, han växer upp på ett fjäll i Norge, väldigt isolerat tillsammans med sin farfar. Och det här har ju präglat honom hela hans uppväxt. När farfar dör så måste han ta reda på vad det är som har hänt egentligen. Och det slutar med att han kommer iväg till Shetland och där utspelar sig en massa spännande saker. Även i Frankrike och i gamla slagfälten från första världskriget. Men det här, han försöker leta reda på, det är också som Malmö, en historia om att hitta sin identitet. Samtidigt så är det väldigt mycket en äventyrsroman. Jag kommer att tänka på Greven av Monte Cristo när jag läser det. Därför att det är så här att när man behöver en trappa, då kommer en trappa. När man behöver en bok, då kommer en bok. När man behöver nycklar, då kommer ett par nycklar. Så att det hela tiden går vidare. Så det är lite saga liksom över det hela också, men med ruska inslag. Men en spännande och bra roman. Ja, då fortsätter jag. Men när vi är inne på böcker så kom det faktiskt även böcker 1971. Till exempel deckare. Agatha Christie var fortfarande aktiv. Hon gav ut boken Nemesis, det är den sista boken hon skrev om Jane Marple. Det var inte den sista boken som kom ut om Jane Marple, den hette Jane Marples sista fall, men den hade hon skrivit redan på 40-talet. Men även andra sådana klassiska pusseldeckare, John Dixon Carr och i Sverige Maria Lang gav fortfarande ut böcker, så det var en populär, högst levande genre. Och jag ska prata själv om en bok då, som har lite anknyter till de gamla klassiska pusseldeckarna. Stuart Turton, De 7 morden på Evelyn Hardcastle. Är en mycket ovanlig och väldigt noggrant och lite speciell uppbyggd roman som är en pastisch på pusseldeckargenren. Det handlar om en massa människor som är på en engelsk herrgård, believe it or not, och ett stort persongalleri som presenteras. Den här dagen är en väldigt dramatisk dag. Det slutar med att en husets unga dotter Evelyn Hardcastle mördas. Och huvudpersonen som är en man som
liksom först inte vet att han är där riktigt. Han försöker liksom, hur ska jag göra för att förhindra det här? Och han får ju chansen till det, för att han får börja om dagen efter. Det är lite måndag hela veckan stup, om vi tänker på en gammal film. Att han börjar om dagen efter och uppleva dagen igen. Bara det att han gör det i en annan kropp. Han placeras in i en av de här andra misstänkta. Och så får han uppleva den dagen. Och så går det som det går inte så bra, och så får han pröva en gång till. Så att det är lite mycket med ledtrådar, kvistigheter, knepigheter i den här boken. Det är lite övernaturligt stuk också, men det är som sagt mycket i den klassiska engelska pusseldeckargenren som man använder sig av. Och det blir en väldigt speciell läsning. Man får läsa det noggrant. Man får inte lämna för mycket tid emellan man läser den. Det ska läsas koncentrerat, men då är det en riktigt bra, spännande läsupplevelse. Annars var ju deckarna, det förändrades ju lite grann under början på 70-talet. Pusseldeckarna var på tillbakagång, det kom andra deckare. Och jag vill ju då nämna en svensk deckare som jag tycker själv är den bästa svenska deckaren som någonsin givits ut. Maj Sjöwall och Per Wahlöös, den vedervärdige mannen från Säffle, som kom mitt i den här långa sviten av Martin Beck. Först var de ju lite, böckerna var inte klara, och på slutet på det tycker jag böckerna blev för samhällstillvända och tillkrånglade. Men den vedervärdige mannen från Säffle, där sitter allting, tycker jag. Jättebra bok. Och de här spännande slutkapitlerna med när hela Stockholm liksom har drabbats av ett brott, en man som står på ett tak. Mannen på taket är den ju också känd som efter filmatiseringen. Det pekar ju framåt faktiskt. Det pekar ju framåt på ett Norrmalmstorgsdramat 73, ambassaddramat 75 och allehanda turistdåd. Så att den här boken, ja, lite skrämmande känsla för vad som skulle komma att hända. Men väldigt, väldigt bra. Nu sa jag vilken jag tyckte var svensk bästa svenska deckare någonsin. Då måste jag ju fråga om mina kollegor har några förslag till sin bästa svenska deckare någonsin. Absolut, jag har en konkurrens. Jag har det. Här. Jag röstar ju för den här. Sara Löwenström? Ja, sanning med modifikation. Bra. Jag tänkte på vad du skulle nämna, och du har ett förslag? Ja, jag tyckte väldigt mycket om Mördare utan ansikte av Henning Mankell. Det var ett tag sedan jag läste, men den grep mig. Ola är som utanför bild nu då. Säg ditt, eller du kanske kommer till bild. Arne Dahls Dödsmässa tyckte jag var en fantastiskt bra och stark berättelse med lite extra djup. Katrina? Jag ska ju prata om Stina Jackson sen. Och de tyckte jag var bra. Då kommer vi tillbaka till dem. Jag kommer tillbaka. Som en boomerang. Just precis. Vi återvänder till 1971. Ja, ordning och reda. Lite världspolitik måste vi ta också. Det var ju så att den kanske mest dramatiska händelsen under året var ju borta i Asien, i Pakistan och Indien. Det var ju så att Pakistan, när det kom till 1947 tillsammans med Indien blev fria, så hade de Västpakistan och Östpakistan. Ett land som ju var ett land, men det var flera hundra mil mellan de två delarna. Och de var två väldigt olika. Den politiska och ekonomiska makten låg i Västpakistan, och Östpakistan var de inte nöjda med det. Så det här året 71 så tyckte de att nej, nu vill vi bli fria. Vi vill få ett eget land. Och de kallar sig Bangladesh. Och efter mycket stridigheter, till och med ett krig där Indien ingrep på slutet, så blev Bangladesh ett fritt land i slutet på 1971. I samband med detta så kom en av de här första stora rockkonserterna som skulle göra för en god sak, kom ju till. Det var ju Concert for Bangladesh som George Harrison, kanske den som hade sitt bästa år 1971. Han var låg bakom den med flera kändisar, Bob Dylan och så vidare. Annars kan man säga att det fanns väldigt många diktaturer på 1971 eller på den här tiden. I Asien, Afrika, Latinamerika. Och så fanns det en av de allra märkligaste diktaturerna. Nu visar jag en bild som vi kommer att förstora sen. Var Haiti. Där hade länge en diktator som heter François Duvalier regerat med väldigt på ett grymt och ganska förtryckande sätt. Han hade smeknamnet Papadoc. Nu var Papadoc döende, och han tyckte inte att det skulle vara något sån här demokratiskt eller någonting sånt, att det skulle prata om det skulle efterträda honom. Han hade ett förslag redan, det var hans 19-årige son Jean-Claude Duvalier som kallades Baby Doc.
en riktig sån här playboy-typ som väl inte visste någonting om politik, men pappan tyckte att han skulle ta över. Och han hade till och med tänkt sig utropa sig till kejsare av Haiti för att det skulle bli naturligt när han tog över. Nej, tyckte hans rådgivare, vi kör en demokratisk omröstning om man ska få ta över eller inte. Så det gjorde de. Så att 2 391 916 röster för att han skulle ta över mot 0 emot. Som en ganska bra röst så kunde Baby Doc ta över. Och egentligen kan man ju säga att han fick väl makten i arv. Och ordet arv, då kommer jag osökt att tänka på Toras arv. Eller i bok, va? Eller hur, ja, Katarina? Precis. Det var en bra cliffhanger. Camille Pia F. Davidsson, Toras arv. Det är en feel good bok. Jag tycker om den därför att jag känner att jag är i den här miljön. Det handlar om, egentligen handlar om Ethel eller Effie som hon kallas för. Hon har precis begravt sin pappa som var 90 år och han heter Thor. Han har en tvillingssyster som heter Tora. Hon är också alltså 90 år. Bor i Värmland, Charlottenberg. Känner du till kanske? Och någonting hände 1944 på gränsen där mellan Sverige och Norge under andra världskriget som Tora och Thor var inblandade i. Och nu försöker Ethel, när hon röjer i sin pappas lägenhet, förstå vad som hände. För pappa har aldrig pratat om det här. Så det är både Ethels eget liv som inte går så där jättebra. Hon bor ihop med en karl som inte gillar henne. Så hon är liksom ett underläge hela tiden. Och så försöker hon ta reda på och förstå vad pappan har tigit om i alla år. Och jag tyckte så mycket om, jag tycker om att vara i den här miljö på något sätt. Jag vilar i det, konstigt nog. Det är en lättviktare, men väldigt trevlig. Så jag vet inte hur det går, för jag är inte klar med den än. Så tänker jag inte berätta, för jag vet inte. Jo, en som litterärdiktatur som kom till här året och som var lite mer speciell jämfört med de andra, det var den centralafrikanska nationen Uganda. Där tog en officer som heter Idi Amin makten i januari 1971. Och de flesta diktaturer, vare sig de var militärdiktaturer eller de var någon annan, de försökte gärna vara liksom så pass civiliserade som möjligt. Vi har makten på grund av folkets vilja och sånt där. Idi Amin, han var en blodig diktator som gärna älskade att uttrycka sig drastiskt. Han hade tal där han uttryckte sin beundran för Hitler och raspolitik. Han skulle komma att året efter göra en sån här så kallad etnisk rensning. Alla folk som har asiatisk bakgrund, tiotusentals människor, skulle tvingas fly från Uganda. De fick inte vara kvar längre, de som hade bott där hela livet. Och han skulle överhuvudtaget nog ha trivts väldigt bra att vara en diktator i nutidens med nätet och så här, för han gillade att märkas. Han blev i gudskelov störtad några år senare, men Uganda han fick fortsatt mycket svårigheter. Det kom andra diktatorer, det blev inbördeskrig. Och Ugandas långa, blodiga, moderna historia är en bakgrund till den här deckaren som jag tänker rekommendera. Stab Sheris är en engelsk författare som har skrivit Mörk hämnd. Det är ett poliserna Jack Kerrigan och Geneva Miller som är huvudpersonen som då ska lösa ett mord. Ett väldigt märkligt och ganska vidrigt mord på en ung svart kvinna som visar sig komma från Uganda och inte vara vem som helst, utan hon har kontakter med många som har styrt och styr i det landet, så att det att lösa det här mordet visar sig att bli ganska svårt för de här poliserna, därför att det finns påtryckningar att de inte ska klara upp det helt enkelt. Till saken hör också att den här manliga polisen Jack Kerrigan, när han och tre kompisar hade gått ut sin universitetsutbildning så skulle de göra någon resa, och då ville de vara häftigast av alla och resa till något riktigt land där ingen annan reste, så de reste till Uganda någon gång på 90-talet. Då det var väldigt oroligt och det fanns en här Guds armé som fanns i en barnsoldater som fanns i det landet. Och de råkade ganska illa ut, det får man inte veta direkt, men man förstår det när man läser mer med boken. Så att det är mycket som rör Gandas historia i den här, inte kanske så märkvärdiga, men mycket, mycket spännande deckaren. Stav Sheris har ju skrivit flera andra böcker också som är översatta till svenska. En intressant författarskap tycker jag som tycker.
Ja, och det, som jag sa, diktaturer fanns det många, även i Europa 1971. Grekland var en militärdiktatur. I Spanien regerade gamle Franco fortfarande. Han som en gång i tiden kom till makten med hjälp av Hitler och Mussolini. Men Spanien, ja, hade ju massa turister. Och bara, man klarade sig rätt bra. Det fanns ju hela östblocket, Sovjet och det förtrycket. Och så fanns det nere i nordvästra hörnet en lite mer tystlåten diktatur som man kanske inte tänkte så mycket på. Men Portugal, som ju hade ett land med ekonomiska problem också, men som envisade som har kvar sin... Det var det enda landet som hade på kolonier. Angola och Mozambique och flera andra var fortfarande kolonier på den här tiden. Portugisiska skattebetalare betalade för att de skulle försöka skicka dit soldater som blev dödade. Och det var, ja, men Portugal... envisades med det. Portugal är ett fascinerande land. Två böcker ska på olika sätt beröra Portugal. Mycket och lite mindre ska vi höra om nu. Först Svante. Ja, jag har en bok som heter Där solen aldrig går ner utav Henrik Brandao Jönsson. Han skriver ju, ja, Dagens Nyheter. Han har bosatt i Rio sedan 20 år. Men det här är en bok om, alltså, om, ja, portugisiskan, Portugals historia och, som Lars var inne på här, kolonierna som en gång i tiden, som numera då har, ja, det är självständiga land, men de bär ju med sig det här arvet. Så det handlar om Goa i Indien, om Mozambique, Angola, Östtimor eller Timor-Leste som det heter nu, med, Brasilien förstås, och Macau i Kina, Portugal. Och för att strukturera upp det ytterligare så har han lagt på en dödssynd på varje land, så att säga, eller region. Så Macau, där de har kasinon som välter om över Las Vegas flera gånger om. Alltså, det är då girigheten. Och Brasilien är förstås lättjan, där man går ner på stranden mitt på dagen och sitter på stranden. Copacabana timme på lunchen och gå upp och ta en capoeira efteråt. Och i Rio betonade han, är ju Rio, det är skillnad om man skulle bo i Sao Paulo, det är en helt annan mentalitet. Alltså han har styrt upp de här med de här dödssynderna. Men han, från att, alltså, han skriver ju väldigt lättsamt som en journalist, han blandar in det han ser framför sig med den Portugals historia, de här regionernas, nationernas historia, och till de många gånger väldigt problematiska situationer de befinner sig i nu. Östtimor har ju en väldigt dramatisk historia, bland annat på 70-talet när Indonesien invaderade och mer eller mindre ett folkmord som skedde, och det är fortfarande ett väldigt, väldigt fattigt land. Angola har ju haft stora inbördeskrig och det är ju faktiskt Afrikas tredje största ekonomi nu, men fortfarande med väldigt många fattiga. Så alltså, vill man veta mer om det som det heter den lusofona världen efter Lusitanien som romarna kallade Portugal, då är det här en jättebra bok att veta om ett språk som faktiskt är tydligt större än italienska, tyska, franska i världen. Det är riktigt stort språk och en stor historia och kultur. Där solen aldrig går ned av Henrik Brandao Jönsson. Goda. Ja, och då ska jag berätta om Till Isabel av Antonio Tabucchi. Han bodde en stor del av sitt liv i Portugal och verkade där. Han jobbade som kulturattaché och skrev ett 30-tal böcker. Han var egentligen från Italien, men hans böcker handlar väldigt ofta om Portugal, och huvudpersonen är ofta portugiser. Den här boken handlar om en man som när han var ung hade någon slags kärleksrelation, förstår man, till en kvinna som hette Isabel. De tappade kontakten och sen flera decennier senare så börjar han fundera över vad hände egentligen med Isabel. Lever hon fortfarande? Varför blev det som det blev? Och kring den gåtan kretsar i hela den här boken. Det påminner lite om Nobelpristagaren Modiano, att man håller en gåta slävande och studsar mellan sina händer genom hela boken. Och man får följa det genom att
huvudpersonen letar upp människor som har känt Isabelle. Och av dem så får han ledtrådar vidare till en annan person. Men han har kopplat bort alla transportpassager. Så man, från dess att man skiljs från den ena källan, så är man genast hos nästa. Ja, det är väldigt speciell bok. Lite drömlik ibland, surrealistisk ibland. Men stillsam, njutbar, fascinerande. Till Isabelle av Antonio Tabocchi. Okej, tack. Ja, vi går tillbaka till 71 och nu har vi pratat om diktaturer. Det fanns ju gubbevars många demokratier också. Bland annat kanske världens då äldsta demokrati, Schweiz. Redan på 1400-talet så fick alla män rösta om viktiga saker i landet. Och 1971 var det fortfarande så att fantastiskt att alla män fortfarande kunde rösta om allting som hände. Däremot så kom någon på det här året, ja, men de övriga då, ska inte de få rösta också? Ja, tyckte man, det var inte så nödvändigt, men i alla fall de gjorde en folkomröstning. Så att i början på året så röstade de schweiziska männen om kvinnorna också skulle få rösta. Vet ni hur resultatet blev, eller kan du gissa? Jo, men de sa ja. De hade nämligen sagt nej på två tidigare folkomröstningar. Så det blev kvinnlig rösträtt i Schweiz 1971. Ganska sent. 50 år efter Sverige till exempel, som heller inte var först. Man undrar lite grann vad de gamla kämparna och agitatorerna skulle tycka. Nu skulle jag be att Malin smyger in sig här. Ja. Till exempel Kata Dahlström, en av de klassiska rösträttsagitatorerna. Och som av en händelse, Malin, så har det kommit en ny bok om Kata Dahlström som du har läst. Ja, precis. Inte jätteny, 2017 kom den. Men vi får ju vara tacksamma att det var några som kämpade för den kvinnliga rösträtten tidigare i Sverige, tycker jag. Det här är en biografi och den är skriven av Gunilla Björk. Kata föddes 1858 i en överklassfamilj. Men sen som vuxen så blev hon en socialistisk agitator, först för Svenska Arbetarpartiet, sen för Vänsterpartiet och till slut för kommunisterna. Så det är ju en ganska kontroversiell resa som hon gör. Och den får vi följa med på i den här boken. Hur hon till exempel lär känna Ellen Key och Hjalmar Branting. För att via dem komma in i Arbetarpartiet och kommittén för kvinnlig agitation. Där hon reser runt i Sverige och pratar för arbetare och hjälper kvinnor att starta fackföreningar. Och det är ju en väldigt händelserik tid i historien det här. Det är ju arbetarrörelsen och kvinnorörelsen som växer fram. Sen när första världskriget 1914 bryter ut. Och så kommer ryska revolutionen, finska inbördeskriget. Och allt det här påverkar ju förstås den politiska miljön i Sverige. Och mitt i hetluften är Kata. Hon protesterar ofta högljutt mot de här icke-demokratiska systemen och mot militarismen som det hette på den tiden. Men sen så får man också se att politiken kräver ofta ganska mycket kompromisser och som kan framstå som ganska tvivelaktiga så här. Efteråt, speciellt då när det börjar komma direktiv från den kommunistiska internationalen i Moskva. Och Kata tvingas liksom ompröva sina ideal om demokrati och pacifism för att bli godkänd som kommunist. Men förutom all den här politiska informationen så får vi också möta Kata som privatperson. Hon hinner föda 7 barn samtidigt som hon är engagerad i det här. Hon har en del kärlekshistorier förstås. Hon umgås också med August Strindberg. På somrarna så är de vid havet och diskuterar sitt gemensamma intresse teosofi. Så det är en väldigt händelsespäckad bok. Och jag tycker att Kata verkar vara en väldigt intressant person. Jo, genom
Katas livsberättelse så tycker jag att jag får en större förståelse för den här tidsperioden i historien. Och Gunnela konstaterar ju att Kata var en person som gick sin egen väg och som bröt normer om både kön och klass. Och ofta ganska provocerande. Men att hon hade en väldigt stor betydelse, det vittnar om inte annat den stora begravningen om. För när hon dog 1923, då var det enligt tidningarna mellan 6000 och 8000 människor som gick i sorgetåget. Så en väldigt framstående kvinna som kanske blivit lite bortglömd nu på senaste. Tack, bra. Då går vi framåt i tiden från 23 då, alltså du slutade, fram till 71 igen, till lite grann stormaktspolitiken. Hur var det med den då? Vi berättade ju om att det var ju fanns vissa konflikter kring Pakistans frigörelse och så. Det var lite avspänning på gång i början på 70-talet. USA var ju fullt upptagna med sitt olycksaliga Vietnamkrig. Det var mycket protester i USA, presidenten Nixon gjorde saker som inte var så populära. Det var kommit som något som heter Pentagon-rapporten, så det var man fullt upptagna med det. I östblocket och Sovjet, det var det ganska tyst, det fortgick då den livet som vanligt. Det mest uppmärksammade var väl att en gammal partiledare, diktator, Nikita Khrushchev, avled det här året. Och de som styrde i Sovjet på den här tiden var ju partichefen Brezhnev och presidenten Kosygin. Inte de mest charmfulla politikerna, vågar jag påstå att de var. Fast de skulle ändå göra en liten sån här charmoffensiv på hösten det här året. Brezhnev, han for till Frankrike och försökte liksom bringa skålar och få lite poäng. Jag vet inte hur det gick. Kosygin, som var väl en av de mest suraste politiker man har haft i världshistorien, tror jag. Han for till Kanada för att få lite poäng. Det gick väl så där. Han blev till exempel utnämnd till hedersmedlem i en indianstam. Han ser sådär lagom jättegradigt sett. Så det här med charmen, den kanske inte funkar sådär jättebra. Men Sovjet kändes som den här tiden i alla fall som det var något stort, starkt som alltid skulle finnas. Men de skulle ju bara ha 20 år kvar och finnas till det landet faktiskt. Men att leva under Sovjetsystemet, det fanns ju ändå under en längre tid. Det kan du berätta om, Ola, tror jag. Du har en bok som beskriver lite grann om det, som en bakgrund i skildringen i romanen. Ja, Maria Stepanova, Minnen av minnet, är en intressant bok, för det är väldigt svårt att genrebestämma den, till exempel. Är det en roman, är det en biografi, eller är det en essäbok, eller är det en historisk skildring av Ryssland och Sovjet under 1900-talet, eller är det en släkthistoria? Det är alltid väldigt vitt omfamnande bok. Hon försöker få veta vad som hände med hennes släkt, eller egentligen som en förklaring till sitt ursprung. Så det är väldigt mycket man inte har sagt i släkten. Man har berättat, men det är väldigt mycket som saknas också. Det är stora luckor i släktberättelsen. Hon säger att de är en släkt som är märkligt oansenlig. De gjorde inget väsen av sig, de var ganska osynliga. Och hon spekulerar i om det var en medveten taktik för att inte väcka ont blod under en diktatur. Att man försökte låta bli att märkas, helt enkelt. Men den är väldigt intressant, för den går igenom allt, nästan. Allt mänskligt. Den går igenom olika konstformer. Och relaterar dem till varandra i särform. Hon jämför fotografi och målning. Hon gör en anatomi över minnet och hur det fungerar också. Och sen hennes språk. Det måste man nämna. Det är oavbrutet spännande. Hon blir aldrig någonsin tråkig. Hon är oförmögen att skriva en oskön eller tråkig mening. Så det är väldigt njutbart att läsa. Och det är inte ett dugg svårläst heller. Så det här är en bok som jag gärna rekommenderar. Väldigt varma händer. Minnen av minnet av Maria Stepanova. Hon är förresten född 72, så hon är född ett år efter 71. Ja. Får duga. Ja.
Ja, annars kan man säga att östblocket den här tiden, det var ju lite stagnation, det var ju ett förtryck. Många flydde från öst. Och ett väldigt uppmärksammat fall man kunde följa i Sverige under hela året 71, det var ett tjeckiskt par, familjen Poriska, Jiri och Anna Poriska. De hade lyckats fly från Tjeckoslovakien, men kvar i Tjeckoslovakien var deras lilla dotter Paulina. Och de gjorde hungerstrejker utanför ambassaden och alla journalister tog kort och försökte med alla möjliga politiska medel få ut henne. Så de tog slut till sättet att de bad om hjälp av två svenska privatflygare, eller en lång privatflygare, så med ett privatflygplan flyga in i Tjeckoslovakien och landa och plocka med sig lilla tösen. Det gick nu inte, de blev ju avslöjade och gripna. Några år senare i alla fall så kunde de återförenas i Sverige när det hade blivit annat och kunde få det lösare politiskt. Och lilla Paulina Poryshkova, som hon heter, hon blev så småningom upptäckt som en fotomodell. Blev så kallad supermodell, en av världens mest betalda sådana. Hon gjorde filmer i Hollywood och gifte sig med känd rockstjärna och levde jättesett liv. Så att slutet gott, allting gott så småningom för henne i alla fall. Men det var mycket uppmärksammat fall om på den tiden. Sen var det också, måste jag nämna lite, när man pratar om östblocket. I Västeuropa så hände det i alla fall en riktigt, det hände rätt mycket, men någonting som man verkligen kan uppmärksamma, det var det stora jublet i Storbritannien, i London, i sent på hösten. Människor var fyllda gatorna, alla. Varför? Jo, de blev godkända att få gå med i EEC, eller den europeiska unionen, till stort allmän glädje. Tiderna förändras, tänkte man. Motståndet mot att de får vara med, det hade ju varit den franske presidenten de Gaulle som hade regerat och han hade avlidit året innan och hade väl egentligen haft mycket av makten ända fram till sin död. Men hans efterträdare Pompidou, som också var ganska påminn om de Gaulle till sättet och sådär, var lite mer välvilligt inställd till den engelska deltagandet i EEC. Så att det lyckades och funkade bra då. På tal om de Gaulle och Pompidou, Frankrikes efterkrigshistoria, det är också väldigt intressant. Jag tror du har en bok som lite grann har det som bakgrund också. Ja, Annie Ernaux, född 1941, alltså 30 år innan 1971. Hon beskriver, det är en väldigt underbart märklig roman. Det här, för den är ganska opersonlig på ett sätt. Men samtidigt så blir hennes värld väldigt stor. Men hon har väldigt lite fokus på sig själv, utan hon beskriver världen utanför sig själv genom alla. Så en slags kollektiv roman, en kollektiv självbiografi. Och det är inte rakt berättat, utan man får ibland följa där hon ser på sig själv utifrån genom fotografier och liknande. Men det är också en roman om Frankrike från 41 och framåt till 2006, om världen, om alla typer av människor som lever. Hur man lär sig förstå världen genom att lyssna på de vuxna när man är liten och sitter under matbordet. Det är ett kaleidoskop av scener, korta filmscener. Man kan inte sträckläsa henne, den är för intensiv för det. Men en 20-40 sidoutgången är underbart. Den bok som man med fördel kan läsa med tesked. Och trots att den är så uppbruten som den är, så ger det att de här fragmenten gör ett väldigt tydligt collage av världen och av Frankrike. Hur det har varit att leva under 1900-talet och början av 2000-talet. Så det är en bok om människan, om människans livsvillkor. Magisk bok. Läs den, vad ni än gör. Okej, jag hoppar tillbaka till Sverige år 1971. Vad hände med om vi här pratar om almstriden? Ja, det blev bland annat, de fick ett tillfälligt nytt riksdagshus där de skulle vara i ganska många år. Det här riksdagshuset som man använder idag och som man använde tidigare innan 71 skulle ju repareras, renoveras under väldigt många år. Så då man flyttade in vid Sergels torg i den byggnad som numera heter Kulturhuset.
Och det här, de var rätt nöjda med de nya fina lokalerna, men det var en sak som var väldigt, väldigt jobbig för dem. Det var golvet. Den här bilden ska vara som man kan visa sig. Det var ett väldigt konstigt rutsystem. Det sägs att många riksdagsmän blev ganska yra i huvudet. Så jag vet inte om det påverkade deras omröstning och deras sätt att uttrycka sig. Det är svårt att veta. Dit flyttade de in 71. Annars var väl den största svenska politiska händelsen som man liksom lever kvar med från det här året. Det var väl kommunreformen. Många, många, oerhört många små kommuner blev några färre. Ungefär så många som vi har idag. Det har ju blivit lite förändringar efter 71, lite här och var. I Nyköping bland annat. Men till exempel då 71 så gick ju Jönåker, Rönö, Stigtomta, Tystberga och Tunabergs kommun upp i Nyköping. Även delar av Bettna, dock i Trosa och Vang, Trosa och Gnesta. De skulle vänta några år innan de kom in i Nyköping, där de sen fanns med i 12-13 år tror jag. Så kommunreformen var ju stort, det var ju någonting som verkligen gällde hela landet. Och tanken var väl också att det här skulle utvecklas, skulle stärka demokratin, det skulle stärka den ekonomiska utvecklingen över hela landet. Det blev väl inte riktigt så, det som de delar som vart stagnation innan och det drabbades av utflyttning skulle ju fortfarande göra det under åren från 71 och framåt. Till exempel Norrlands inland har ju haft stora problem med det här. Och ett par bra däckare, nu vänder jag mig till en kollega här, som försgår. Där finns det också den här utvecklingen i Norrlands inland, finns ju med som en ganska viktig del av den handlingen skulle jag vilja påstå. Eller hur, Katarina? Ja, precis. Fast det handlar inte om kommundelning. Nej, det gör det inte, men Norrlands inland och utvecklingen. Ja, utan om människor. Mm. Stina Jackson, Ödesmark och Silvervägen. Och båda är lite småotäckade, för det handlar egentligen om vanliga människor som lever vanliga liv. Fast det gör de ju inte. I Ödesmark så är det en äldre man som lever med sin vuxna dotter och hennes tonårsson på en gård. Och den mannen, morfar då, eller pappa, han bestämmer allting, han har pengarna, han har kontrollen. Och han kör sin dotter till jobbet när hon jobbar på en bensinmack och hämtar henne sen. Det är också så här lite, det är väl okej idag, men det är lite små konstigt som man inte kan ta på. Sen försvinner morfar. Ja. Och Silvervägen, då är det en man som heter Lelle som... Han inte arbetar som lärare, så åker han med sin bil och letar efter sin dotter som försvann för 3 år sedan. En tonårsdotter som försvann för 3 år sedan när hon stod och väntade på en buss. Och det är också sådär småkusligt, fast man kan inte ta på det riktigt. Och så flyttar en mamma upp till den här byn med sin tonårsdotter. Mamman är väldigt vilsen, har problem med alkohol och tablettmissbruk och sådär. Dottern är också alltså ganska vilsen. Och hittar en pojkvän som hon tycker om. Men där är också någonting som skaver hela tiden. Men det går inte att ta på det. Och så är det här norrländska landskapet, precis som i Karin Smirnoffs böcker, så är det här norrländska stora landskapet, ödsligheten, långt mellan människor, de bor på gårdar, allting är lite udda och lite småkusligt. Jag tycker jättemycket, och jag läste om den samtidigt som Karin Smirnoff, så jag fick in allt det här norrländska, det bara öste på mig. Ja, jag tycker de är jättebra. Det dör en person i varje bok, så mycket kan jag säga. Men nu berättar jag. Tack. Då är vi på väg mot oss att avsluta det hela. Jag tänkte jag skulle ta lite på slutet musik också. Jag kan inte låta bli den och prata om 71. Tre notabla dödsfall faktiskt. Den kanske allra sista stora klassiska kompositören, Igor Stravinsky, avled det här året, 88 år gammal. Jazzens kanske allra största namn, Louis Armstrong, avled 69 år gammal. Och dessutom en av rockmusikens mera uppmärksammade utövare den här tiden i alla fall. Jim Morrison, sångare The Doors, avled. Hur gammal var han? Det kanske ni vet. Han var 27 år gammal. Det är nämligen så att året innan så avled Jimi Hendrix och Janis Joplin ganska sådär plötsligt, 27 år gamla. Och några år senare så skulle ju även andra stora artister
Kurt Cobain och Amy Winehouse, jag tror ett par till, avlida. Just när de var 27 år gamla. Ingen bra ålder om man är rockmusiker tydligen. Sen annars en stor grej det här året i musik, och i, det var ju som, de gamla hippisarna som fanns kvar från 60-talet, de fanns kvar rätt mycket. De upptäckte då, vad har jag den här? De upptäckte Jesus. Det var väldigt populärt med Jesus och religiöst där, alltså lite hippietappning under året. Alltså, väckelserörelser brukar vara lite mer sobra och lite välklädda sånt där, men nu gällde det att det så kallade Jesusfolket brukade föra omkring i sina folkvagnspickuper och hitta på allt möjligt. Och väldigt mycket populär musik. Populärmusiken handlar mycket om kristendomen Jesus. My Sweet Lord var George Harrison, sa hans stora hit under året. En annan stor hit heter Put Your Hand in the Hand, som liksom låg på topplistorna. Och framförallt då på senare delen av året den mest säljande LP-skivan, som till och med var en dubbel LP. Jag menar, bara egen LP var stort, men en dubbel LP var ännu större. Det var rockoperan Jesus Christ Superstar som var supersuccé. Så det var mycket Jesus, mycket sånt som var lite inne bland de mera hippa personerna. 71, inte minst i musiken då. Så det är lite med Jesus och lite högt upp i himlarna, så avslutar vi den här 71 special. Tack till alla er som var med och pratade också. Slut!